Tjena, it's Sweeper här tillbaka med ett video och idag så kör vi inte Shimon's Commentary nummer 72 och vi helt enkelt köttar på lite i Titanfall. Går typ, dödar typ 23 minions, 10 pilots och dör typ 3 gånger och sånt där. Tar typ 3 titans tror jag, eller om det var någon, sån, ganska någon titan i alla fall är det. Och köttar på ganska bra, spelar faktiskt med en subscriber som heter Orminge på Origin. Ja, aka Jonathan tror jag det heter, ja Jonathan. Riktigt kul när vi spelar ihop här. Vi körde faktiskt ett par games, jag har faktiskt en hel del gameplays och riktigt jävla nice och verkligen spelat ett Titanfall. Tänkte jag bjuda på lite sånt gameplay idag. Det har varit ganska mycket Titanfall senaste veckan faktiskt och idag med. Men jag hoppar in lite på vad som händer denna veckan och det kommer vara lite allt möjligt faktiskt. Jag är mest sugen på att göra livecoms för det är så förbannat kul liksom. Men så det kommer nog bli livecoms nu ett tag framöver. Mycket livecoms för det är liksom, det är ganska mycket det min kanal är uppgjord, eller uppbyggd på. Även fast jag lägger ut väldigt mycket blandat och väldigt mycket olika spel och reviews och lite olika saker. Men det kommer liksom bli en del livecoms nu. Jag tror det är egentligen, det är många av mina subscribers vill se och jag tror det är det ni också längtar lite efter mina livecoms. Speciellt på lite Call of Duty, så jag ska försöka slänga upp lite Call of Duty live commentaries. Och så då, så jag hoppas ni kommer tycka om det sen när det kommer upp. Det kommer bli sjukt kul och börja lite mer. Jag kör lite mycket livecoms igen, det ska bli riktigt jävla skoj att börja lite mer med det igen liksom. Men det som hänt den här veckan har varit Shimon's Commentary, sista delen på Game Mode Review på Titanfall. Den serien är faktiskt slut nu så vi får se vad jag hittar för en annan serie sen framöver. Om det blir någon extra eller om jag bara kör vidare som jag gjort tidigare. Och så då med livecoms och lite blandat så. Sen så la jag ut 2 livecoms på Titanfall, en på torsdagen och en på fredagen då. Istället för Minecraft, jag sa att det kunde komma ut i Minecraft på lördagen, men det var inte säkert och jag hann inte. Men ni får ändå den här infon på Facebook och Twitter ifall är det så att det kanske liksom kommer ut en annan klipp istället för Minecraft på fredagar. Då kanske det är så att det kan komma på en lördag ibland, då kanske lägger ut något extra. Denna vecka händer inte så, men det är sånt som ibland så kanske det blir någon extra. Så ni får hålla koll lite på Facebook och Twitter om ni undrar var Minecraft-videon tagit vägen. Och så då. Men denna veckan blir Minecraft, 2 live commentaries och idag sin månads kommentarer då. Så jag hoppas ni kommer tycka om denna veckans videos. Har ni inte kollat in de förra veckans videos så finns de länkade i description nedan. Så det är bara att kolla in dem. Det finns alltid länkade i Shimon's Commentary. Sen får ni jättegärna följa mig på Twitter och Facebook och adda min fanskype om ni vill ha ut länken lite bättre. Och sen så får ni jättegärna joina min Steam-grupp om ni vill lira med mig. Jag är så liksom just nu att jag spelar ganska mycket olika spel så just nu är jag öppen för det mesta att lira faktiskt. Och är det så att ni har Titanfall så skriv till mig på typ fanskypen eller någonting. Så kanske vi kan försöka lösa det så vi kan lira lite Titanfall. Gör så faktiskt just nu att jag tar in lite så här friends på Origin. Så har ni inte mig på Origin så kan ni adda mig nu lite. Kommer ta in några stycken i alla fall. Vi får se hur många det blir. Men jag tänker, jag har inte så många vänner ändå på Origin så. Så jag kanske addar några stycken till. Så är ni snabba nu så kan ni få mig på er friendlistan. Det är skitbra om ni addar mig också om ni har Titanfall. För jag har verkligen liksom ingen som spelar Titanfall. Och det är ganska gött om jag kan ha lite fler som lirar Titanfall. Så kan ni ha fler att lira med. Och så har ni Titanfall kan ni absolut adda mig. Ni kanske får, man får lite, vad ska man säga. Ni kan bli accepterad. Kanske någon extra om ni har Titanfall på grund av att jag söker lite spelare för Titanfall då. Och så då. Och det är inget emot er om ni inte har Titanfall att ni är såhär, jag hade inte gör värsta duschen. Utan det är liksom så här så att just nu söker jag lite mer spelare just för att leta Titanfall med. Så det är jättebra om ni har Titanfall om ni addar mig. Det är inget så att jag kommer liksom gå ut efter att han måste ha Titanfall för att jag ska adda. Utan jag addar typ några stycken nu så får vi se hur många det blir helt enkelt. Men i alla fall tack för 1300 prenumeranter. Det är sjukt kul verkligen att ni prenumererar, att ni liksom, det är 100 till ifrån 1200 liksom, som jag hade typ för, jag kommer inte ihåg hur många liksom, hur många prenumeranter. Men jag har fått väldigt mycket prenumeranter. Lite burp här. Jag har fått väldigt mycket prenumeranter på senaste tiden. Riktigt jävla kul. Växte inte så mycket ett tag men nu har jag verkligen kommit igång igen. Riktigt jävla kul att ni prenumererar, att ni likar mina videos och allting sånt. Och vill ni verkligen stödja mig så får ni jättegärna kommentera mycket på videos, likea och liksom bara hänga på så blir det ännu roligare för mig liksom att göra videos som sagt. Så tack för 1300 prenumeranter, det är helt sjukt, riktigt jävla nice. Tack för er som prenumererar och supportar mig, riktigt jävla kul. Jag har fått nya saker till min setup också, jag köpt lite såna här IKEA, såna här lampor man kan ändra för att få lite färg och såna grejer. Såna lampor, sen har jag köpt lite andra, jag har fixat till kablar och sånt lite nu vilket är helt nice på
och mitt skrivbord här, så kommer det bli riktigt jävla nice om man säger så. Jag har även snart kört slut på Watch Dogs, jag köpte det förra veckan på fredagen där, så jag köpte det då. Så jag har typ snart klart ut det. Jag har inte spelat så här jättemycket, jag spelade typ lördag söndag så körde jag ganska mycket på det. Så får vi se nu när jag är klart. Jag tror det är ganska snart nära på att klara ut det faktiskt, vilket är sjukt kul. Så får vi se sen, jag fick lite extra pengar som kom in, så jag kanske ska köpa Wolfenstein snart. Får vi se lite, jag har varit lite sugen på att göra en Let's Play på någonting, men jag vet inte riktigt om jag ska göra det. Jag märker att jag är inte riktigt den här Let's Play-snubben som kan sitta och lira liksom ett singleplay-spel och kanske vara jätteunderhållande om man säger så. Jag har inte riktigt den humorn kanske för att kunna vara en sån snubbe, men vi får se lite om det blir någonting sånt. Vi får se, jag kanske kan testa spelning för att se hur det blir, om det blir bra eller. Men i alla fall, Ghost kommer det kanske komma lite likons på framöver. Jag håller på att ordna lite så jag kan spela in det lite bättre utan FPS-drops om man får en del. Jag har ju kvar mitt Aver Media-kort än så länge. Jag har ju funderat lite på att sälja det, men eftersom jag inte använder det. Och när jag streamar nu, om jag använder det, streamar typ, jag gör det aldrig nästan. Kan jag liksom använda OBS Game Caption, för den funkar liksom lika bra nu. Så att det är kul att de har utvecklats så mycket. Men jag har ju som sagt kvar mina Aver Media, så jag kanske kan använda den för att recorda just Ghost, eftersom det är lite svårt att få det att funka bra annars. Så vi får se lite hur det blir där. Vart lite, ja, ganska kul att spela Ghost när det kom en stor patch. Jag tycker verkligen att det har blivit lite mer som spelar Ghost också på data. Plus att det har blivit väldigt mycket bättre. Jag tycker att det är inget så här smålag. Om man inte spelar in då kan det bli lite smålaggigt. Men det är inget så här jätte, liksom lag, inget bugg, inget så. Men att det är lite som vanligt Ghost. Man dör lite snabbare, det är lite så. Men det är liksom spelet så det är uppbyggt liksom. Så har ni inte testat Ghost på ett tag, jag rekommenderar att försöka testa det, för det är ganska kul nu, helt hållet. Jag är liksom i varje fall mycket emot Ghost. Men nu när de har fixat de här små sakerna, en del av det i alla fall, så är det väldigt mycket roligare att lira. Så jag kanske kommer komma lite likons på det framöver också om ni vill se det. Men jag hoppas i alla fall ni tycker om den här videon, så får ni ha en riktigt trevlig dag. Ha det gött. Bye bye!